Låt mig presentera Helge Skog, född den 6 augusti 1938 i Borås. Son till självaste borgmästaren, Carl Axel Skog och Karin Lindahl. Det är ni. Vid 20 års ålder intog Helge Skog Dramatens elevskola 1958. Avslutade sina studier 1961 och blev därefter engagerad vid Dramaten 1962. Och jag hälsar alltså Helge Skog välkommen. Jag tackar så mycket. Medan vi ännu är kvar på Dramaten hade du med Alf Sjöberg och Ingmar Bergman att göra mellan åren 62 och 66. Hur var du regisserad av dem? Ja, det var ju tre stora regissörer på Dramaten när jag började. Tre stora manliga regissörer. Alf Sjöberg, Olof Molander och Bengt Ekeroth. Och jag jobbade med alla i större och mindre roller. Olof Molander var ju den mest fruktade. De äldre skådespelarna darrade bara han gick förbi. Han hade kunnat vara väldigt elak. Och Alf Sjöberg, men han intresserade sig för min elevkull. Därför att en av flickorna blev han väldigt förtjust i. Så då fick jag min största roll och första roll fick jag i en uppsättning av Olof Molander. Och han var också och gjorde någonting på elevskolan. Det var ganska ovanligt att han hade ju varit dramatischef också på 30-talet. Alf Sjöberg, där gjorde jag ju lite mindre roller. Jag var inte riktigt Alf Sjöberg-typ. Det skulle vara stora, kraftiga som kunde spela soldater och sådär. Så jag spelade en slav till Sven-Bertil Taube i Hamlet. Som återinvigde stora scenen som hade varit stängd. När vi kom in, vi var bara 7 elever som kom in 1958. Bland annat på grund av att stora scenen var stängd så man behövde inte så mycket folk. Men sen öppnades den 1960 med tre invigningsföreställningar. Hamlet med Ulf Palme, Trojanskorna med Tora Teje och Till Damaskus med Lars Hansson. Det gällde ju för en teaterchef på den tiden att se till att alla de stora stjärnorna fick någonting att bita i. Annars blev de sura och gick till någon annan teater. Ja, så det var ju väldigt olika. Alf Sjöberg kunde få utbrott och bli förbannad och sådär. Men han var alltid väldigt schysst och vänlig efteråt och kamratlig av sig. Dunkade den i ryggen och tyckte man var bra och sådär. Olof Molander var ju inte riktigt den sorten. Det gick många historier om honom. Och Olof Molander och Lars Hansson gjorde ju fantastiska Strindbergsföreställningar tillsammans. Men de hatade varandra. Ja, så de var tre väldigt olika regissörer. Bengt Ekeroth var den som tyckte om mig och gav mig stora roller. Bengt Ekeroth kände över hela världen som Döden. Sen när jag träffade utländska skådespelare brukar de skratta åt detta att jag har haft Döden som regissör. Han var en brinnande person. När jag kom till Dramaten var han kanske lite utbrunnen, men i alla fall. Mycket fascinerande. Sen så var det den första kvinnliga regissören på Dramaten, det var Mimi Pollack som satte upp Genés Jungfruleken med Anita Björk och Maj-Britt Nilsson. Ja, vad var frågan? Hur det var att arbeta med dem? Det var som sagt olika. Ingmar Bergman tyckte jag inte så mycket om. För jag fick en fruktansvärd utskällning av honom. Och sen dess så var vi inte riktigt kontanta. Och det slutade med att jag inte fick förlängt kontrakt. För jag blev uppkallad till, han var då teaterchef i 3 år. Och när jag blev uppsagd blev jag inte, utan man hade bara 1 års kontrakt på den tiden. Så skulle man gå upp till teaterchefen för att höra om kontraktet skulle förlängas. Och så gjorde jag det och då så sa han, jag tycker inte om folk som förgiftar atmosfären på teatern, sa han. Och då tittade jag honom djupt i ögonen och så sa jag, det är inte jag heller. Och sen så var det slut för mig på Dramaten. Men det var lika bra det. Kunna göra andra spännande saker. Ja. Jo, jag har även noterat att du haft Ernst Günther som regissör. Hur var det då? Med Ernst Günther var det så här att när jag var andra års elev, eller möjligen första års elev,
så skulle man ju, när det var nya inträdesprov, så skulle man läsa emot, det vill säga man skulle stå i kulissen med ett manuskript, och så den som sökte in var på scenen då, på studioscenen där, och så skulle man säga replikerna från kulissen. Det var väldigt nervöst många gånger. Och så kom det en ung man där med ett ganska klottrigt manuskript så där, och vi gick igenom och repeterade lite så där, och sen så blev det alldeles tyst när jag stod där skakande i kulissen. Och jag sufflerade, och jag sufflerade fel, och han fick komma ut och peka och sådär. Så jag tyckte att det var så hemskt att jag, för han kom inte in sen, det var så hemskt att jag förstörde för den här unga pojken. Sen såg jag att han hade åkt till Finland, som många skådespelare gjorde då, och var på olika finska teatrar. Sen kom han tillbaks och fick stora roller, och det var Ernst Günther. Som hade svält ut på bredden och även till blivit ett geni helt enkelt. Mm. Så jag spelade mot honom i min första stora roll på Stadsteatern, som var Chlestakov i Gogols revisor. Där spelade han min betjänt. Mm. Det var väldigt roligt. Mm. Och sen så regisserade han pjäser också. Det var ett jaktscene från Niederbergen, var en pjäs som vi spelade. Mm. Där hade han en idé som inte alls stämde med hur han brukade. Han gjorde ju realistiska pjäser och sådär. Han hade fått för sig att just i den pjäsen skulle hela ensemblen vara ute i foajén på lilla scenen på Gamla Stadsteatern och ta emot publiken. Och det var många som tyckte det var så konstigt. Skulle man gå ut i sina scenkläder och hälsa på publiken? Men sen så blev det så att jag nästan alltid gick ut. För sen gjorde vi en sån teater som med Janne Bergqvist och Hans Bendrick, där publikkontakten var väldigt viktig, så vi var alltid ute före bland publiken och delade ut program och sånt. Och det kom att bli någonting som jag fortfarande gör. Jag tycker väldigt mycket om det, att träffa publiken innan föreställningen börjar. Mm. Så det är väldigt olika. En del skådespelare vill absolut inte göra det. Mm. Ja, och jag hade tänkt ställa en fråga, eller börjat med Stadsteatern 1989. Ja. Och då är vi ju där nu då, och då kom det sig att det tillkom någonting som heter Soppteatern, som du var initiativtagare till, och jag har förstått av mina tidigare studier innan jag kom hit. Ja. Jo, jag hittade på det, för att det fanns en liten scen över. Det var nu så att Klara-scenen, om du känner till den på Stadsteatern, när den byggdes, så var den väldigt lång, och det var lite svårt att komma i kontakt med publiken som satt längst bak. Så då byggde man om den och tog bort de sista, vad det kan ha varit, 5 bänkarna. Och det blev sedan det som blev Soppteatern. Den blev lite över där, så det gjordes en liten scen där. Mm. Och det dröjde lite innan vi kom på hur den där skulle användas. Men vi spelade en pjäs som heter Finns det tigrar i Kongo på eftermiddagarna för publik. Och då så kunde man faktiskt gå dit och äta paj och sådär. Då kom jag på det, att man skulle kunna ha en teater som spelade varje dag och som hade en speciell rätt varje dag. Eftersom Stadsteatern ligger så oerhört centralt och det arbetar så väldigt många människor runt omkring, så skulle det vara trevligt för dem att någon gång byta ut sitt vanliga lunch mot det här och få lite kultur också. Få lite energi från skådespelarna. Du var ju väldigt engagerad som konstnärlig ledare då, under ett antal år. Ja, i 7 år var jag det, och sen var jag tjänstledig för att jag var i Afrika i 2 år. Och sen kom jag tillbaka igen. Men nu är jag väldigt glad, för nu jag var på Soppteater premiär häromdagen och såg en föreställning som heter Närmare döden. Och det är ju ett aktuellt ämne för mig, som är så otroligt gammal. Men det var en väldigt fin föreställning. Jag är väldigt glad över att vad heter han nu? Albin Flinkas är teaterchef eller konstnärlig ledare för Soppteatern. Han är väldigt road av det. Och ja, det har blivit faktiskt bättre, för att de lägger ner mycket mer arbete på ljus och ljud och sånt där, och sjunger väldigt bra. Gör han, och Fredrik Meijer är också fast anställda. Så de två gör en väldigt massa föreställningar tillsammans. Det är väldigt roligt, och det är utsålt fortfarande. Mm. Ja. Jo, sen vart det ju Riksteatern efter det, och till födelsestaden Borås. Ja, Riksteatern var när jag inte fick vara kvar på Dramaten. Man var ju där 3 år på elevskolan, det sista året kallas för premiärelev. Sen skulle man upp till chefen, som då var Karl-Arne Girov, och få reda på om man skulle vara kvar eller inte.
och då skulle jag inte vara kvar som skådespelare. Då fick jag istället jobb på Riksteatern och det, just den premiären förlades i Borås. Mycket vänligt. Mm. Mm. Ja, det var premiärfest på Hotel Borås efteråt. Då fick de sin son tillbaka. Ja, just det. Och det var väl någon som kände igen dig då när du började husera i Borås? Ja, just det. Jag hade ju spelat först på Hemgården. Min första roll var Fabro Einar i Läste riktigt med Blomqvist. Och sen så när jag började gymnasiet så startade vi en teaterförening där som hette Teaterföreningen Rampljus. Där spelade vi Ingmar Bergmans Trämålning bland annat. Så vi hade väldigt mycket roligt med det där. Mm. Så det var då bestämde jag mig för att jag skulle fortsätta med det. Jag råkade hitta en liten handbok som hette Hur man blir skådespelare. Och så följde jag bara råden där och så blev jag det. Mm. Så enkelt det. Ja, och nu ska jag bara säga ett namn och så ska jag se vad du säger. Ja. Carl Gerhard. Carl Gerhards hederspris fick jag ett år. Ja. Ja. Förgyll det du kan förgylla står det på den. Mm. För lång och trogen spänst. Jag tror att Anna-Lisa Eriksson var den första som fick det där. Så jag är väldigt stolt över det. Ja, annars så har jag ju sett flera Carl Gerhard-revyer. Speciellt den som han gjorde tillsammans med Knäpp upp. Kommer jag särskilt ihåg för den åkte ju på turné i tält och så. Men även på Folkan såg jag honom några gånger. Och Teaterförbundet arrangerade när jag var elev olika sena teatersupéer på gamla hotellet där som är tvärs över viken. Och där fick vi unga då träffa till exempel en sån som Carl Gerhard. Mm. Och sitta och prata med honom. Och Per Obel. Ja, det var väldigt intressant. Så på det sättet så kunde man få ställa frågor till honom. Ja, så om jag säger ett ord till, det är Temmelburken. Mm, den har jag också fått i pris. Mm. Som delades ut på bokmässan i Göteborg. Det var ju den burk där Ture Sventon förvarade sina temlor. Mm. Och då fick man en sån här burk som det stod Temmelburken på och så var den fylld med temlor i två lager. Mm. Ja, det var ännu finare om man hade fått kylskåpet Nordpolen, för där kunde man ju frysa ner dem så man fick plats med väldigt många temlor. Oh. Men det var, den Nordpolen finns ju inte i verkligheten, men temmelburken fanns i verkligheten. Ja, film och tv, där har du varit engagerad mycket. Mm, jag har inte tänkte, gjort så många filmer, men tv har jag gjort en del. Jag såg ett litet avsnitt här med Mona Sajlitz. Jaha. Som du i Babbel. Ja, just det. Det höll på. Har du någon kommentar till det? Ja, det var sånt där lekprogram. Ni var så gulliga tillsammans, tycker jag. Det var ett lekprogram när Thomas Bolme var med också. Och det var efter att vi hade gjort teatersport så blev jag plötsligt populär och inviterad att delta i olika sådana här lekprogram. Och just Babbel var Lennart Swahn som var programledare. Och jag tror vi gjorde 25 program av den där. Mm. Ja. Ja, och så kommer ett nytt ord här. Mm-hmm. Jönssonligan. Jönssonligan är ju väldigt rolig. Jag har bara varit med i en och då spelade jag operachef. Men delvis spelades in på operan. Så jag har spelat in två utav mina ganska få filmer har spelat in på operan. Nämligen Bröderna Mozart. De vi också gjorde senare på operan. Mm. För där vi var ju operasångare där. Och den här där jag var operachef. Mm. Ja, så kommer vi till den klassiska frågan om den öde ön igen. Ja. Frukta inte. Vad skulle du då ta med dig då vid ett sådant tillfälle? Ja, jag tar väl med mig min telefon och så kan man ju ladda ner hur många böcker som helst där och pjäser. Jag kan lyssna på alla pjäserna på Radioteaterbiblioteket. Aha. Det är fantastiskt roligt. Och det är så roligt att höra de där gamla pjäserna. För de tar ut svängarna och ändå så håller det fortfarande idag. Jag tycker mycket om den gamla radioteatern. Som jag spelade väldigt mycket radioteater i min ungdom.
Och då arbetade man ju på ett helt annat sätt än nu. För nu kommer man in, om man har en roll så kommer man, nu är det väldigt sällan han gör det, men då kommer man in och så säger man några repliker och så klipps de ihop och så träffar man inte resten. Mm. Men när jag på 50- och 60-talet gjorde radioteater, då var det som en pjäs. Först var det kollationering, man träffade alla, man läste igenom pjäsen. Sen repeterade man scen för scen för scen och sen spelade man in alltihopa i ett svep efter kanske 2 veckor eller något sånt. Så det blev som en teaterföreställning. Var det svårare att göra saker förr i tiden än nu? Tekniskt eller rent arbets... Ja, det vet jag inte. Det var ju lättare att göra radioteater. För sen kom de där ödrans att man skulle stå på vissa... Från början så fick man ett förhållande till mikrofonen som man lärde sig så småningom. När man skulle gå nära, när man skulle vända sig om, när man skulle backa och sådär. Mikrofonen var ju som publiken. Mm. Sen så kom det stereo och då var man så låst och då skulle man stå exakt på någon linje och sådär. Och det var jävligt noga var man skulle stå och då skulle det rattas istället ifrån teknikpost. Det skulle man inte själv. Det blev lite tråkigare på det sättet. Ja. Mm. Ja, och sen var det ju några som provade med att man spelade in i våningar ute på stan. Britt Edvall gillade sådana saker och det var ju kul. Och, så jag vet inte om det var, jag tyckte det var väldigt roligt att göra radioteater. Mm. Ja, om jag nu säger ett ord, uppriktighet, vad är dina reflektioner på uppriktighet? Det är farligt att vara. Ädrans farligt att vara uppriktig. Mm-hmm. Jag försökte ju vara det. Anledningen till att jag kom ihop med Bergman var ju att jag repeterade först. Enda gången jag repeterat med Bergman och haft honom som regissör, det var när vi gjorde 3 knivar från Way av Harry Martinsson. Och då skulle jag gjorde en budbärare som kom in och föll på knä framför Inga Tidblad och så läste upp något meddelande. Och det här var när vi hade repeterat och det var kanske någon vecka kvar till premiären och vi var klara med den där scenen. Sen skulle vi spela på Kinateatern Romeo och Julia. Och då stod vi ett gäng som var klara med våra grejer där och väntade bara på att vi skulle få gå därifrån. Så vi frågade inspicienten, kan vi gå nu kanske för vi har lite bråttom, vi ska ju spela en ny pjäs om en liten stund. Ja men kan inte du fråga Ingmar om vi får gå nu? Ja men vänta lite och sådär. Och då så var Bergman precis på scenen, bara mitt ifrån. Så jag klev in på scenen och frågade, ursäkta mig Ingmar, men kan vi gå nu? Och... det var en uppriktig fråga, men jag blev utskälld så fruktansvärt. Oj. Det var det värsta jag varit med om. Sen så var det lite spänt mellan oss kan man säga. Mm. Jag var rädd för honom helt enkelt. Han fick väldiga utbrott och de som tillhörde hans egen krets älskade honom. Men de som var utanför den hade inte så bra på den maten då. Mm. Uppriktighet, ja, det är inte alltid så lätt. Mm. Jag har väl lättare. Du måste vara lite artig också. Ja. Det vanligt är ju att man går och tittar på teater och har en massa kamrater på scenen. Om man då inte kommer in efteråt och tackar, då förstår ju kamraterna att man inte tyckte det var bra. Men om man kommer in efteråt och tackar och inte tyckte det var bra, men ändå försöker tacka för ja, det var intressant kan man säga. Eller så där. Det är inte alltid så lätt att vara helt uppriktig. Nej. Nej. Speciellt inte om det är ett genrep. Så kan man inte säga, det var det värsta skit jag varit med om de ska ha premiär nästa dag. Oj, ja. Ja. Då har vi då anpassning. Vad har du för förhållande till det? Ja, lite måste man anpassa sig faktiskt. Och jag var ju så en väluppfostrad pojke från mitt hem i Borås. Det var ju ett riktigt borgerligt hem. Så jag var van att man gjorde som de äldre sa. Det var ju inte den bästa förutsättningen för att bli en bra skådespelare. Att alltid anpassa sig och vara bra. Artig och sådär. Välfostrad artig. Det är inte vägen till framgång för en skådespelare. Mm. Så det dröjde lite faktiskt. Så fort jag hade slutat på Dramaten så åkte jag med en turné på Riksteatern med P. Lind som var en av cheferna för dåvarande Pistolteatern. Och det var ju en helt annan typ av teater. Så det var ganska skönt. Då var jag inte så anpassbar. Utan jag har fortfarande löpsedlar ifrån Katrineholmsguriden hemma där det står protest mot snuskteater i Katrineholm. Det bestod i att jag sprang runt i långkalsonger. Det var inte så snuskigt precis, men i alla fall, det var ju en annorlunda teater än
Anarkistisk teater var det. Det var som helst kunde hända. Ja, då kanske något obehagligt kommer här. Vad ogillar du mest, eller vågar du tala om vad du ogillar mest? Det gäller det teater eller gäller det vad som helst? Ja, det är det du spontant upplever. Ja, vad ska jag säga om det? Ja, när det gäller teater så tycker jag om när det är ett öppet förhållande till publiken. Jag tycker inte om teater som är som att gå i kyrkan. Att det ska vara dödstyst och publiken sitter och... Ja, som... Det blir liksom något heligt, sakralt över det. Mm. Ja. Det finns de som tycker om det. Jag tycker mer om den folkliga teatern, mer som på Shakespeares tid. I början när vi gjorde soppteater så fick man gå och hämta kaffe och te under föreställningens gång. Och vi uppmanade publiken att cirkla så där. Då hade vi en gång en debatt om det. Måste det vara tyst på teatern? Jag tror inte att det var så tyst på Shakespeares tid. Men det var så på soppteatern i alla fall att... När det var någonting intressant på scenen så blev det dödstyst i alla fall. Och sen kunde man gå och hämta kaffe och sådär. Så, ja. Jag gillar det där. Mm. Jag gillar inte när teater är som ett kyrkobesök. Så har vi det här med att tala på scenen. Ja. Vad säger du om det? Ja, det är väl det vanligaste klagomålet man får när man pratar med folk som går på teatern ofta, men så säger de, men varför kan inte unga skådespelare prata så att det hörs? Ja, om det inte hörs, säger jag till dem då, ring till teaterchefen och tala om det. För det finns de som går därifrån. De sitter på första raden på Dramaten, kan inte höra ett ljud. Jag tror det är lite värre på Dramaten till och med än på Stadsteatern. Så jag vet inte, det är väl brister i talteknikundervisningen. Vi hade väl kanske 3, 4, 5, 6 olika lärare i talteknik. Och man fick lära sig magstöd och man kunde ligga hemma med 3 böcker ovanpå så här, så att man andades rätt och andades in och ut och sådär och drog i olika tåtar. Men nu är man ju bortskämd, så de allra flesta föreställningar är ju nu uppmyggade man har för det. Och varför på Stadsteatern är det nästan alltid musik och sånt, och då måste man vara myggad för att höras över musiken. Mm. Men alltså det... Och så spelar man som om man vore på en filminspelning. Det är en sak att det hörs dåligt, att man inte har tillräcklig diktion, att man tappar bokstäver. Och en annan sak är att man inte kan de olika ljuden. För att det finns bara ett ö-ljud från de flesta skådespelare. Östergötland, men det heter Östergötland. Det finns ö och det finns ö och det finns ö. Det är synd att de olika ljuden försvinner. Och det, vi fick lära oss att det finns 3 olika sje-ljud till exempel. Sju, sju och sju. Nu kan man välja vilket man vill i olika sammanhang. Om man ska läsa en vacker dikt så är det inte så vackert med sju sköna sjösjuka sjömän. Sju sköna sjösjuka sjömän kan man ha om man ska vara lite sådär. Just det varmare, men det man håller i sju sjösjuka sjömän. Sch, sju, ja, det där får ni räkna själva hur det är. Men det finns mycket att tänka på med olika ljud. Och det gör man inte så mycket längre. Nej. Konsonantvokal. Det är också bra att ha lite konsonanter ibland och lite vokaler. Nej, jag vet inte hur det kommer sig, men man lägger inte någon större vikt i det. Hur kommer det sig att man har ändrat så att säga talteknik från förr till nu? Jag vet faktiskt inte hur det kommer sig. Jag vet inte hur det ligger till med det. Jag tror inte att man fäster så stort avsnitt. Ja, alltså från början var det ju så att det gamla Dramatensättet att prata var ju onaturligt, kan man säga. Mm. Och då kom ju de här unga filmarna, Bo Widerberg och Gamlin och dem, och kallade det där för att baja med rösten. Dramaten bajade med rösten. Det skulle inte vara så, utan man skulle vara så naturlig som möjligt. Mm. Och då så... Kunde man ju vara det på film när man jag har mikrofonen alldeles intill sig, men på scenen är det ju, på stora scener är det ju inte bra. Men det var viktigare för dem att det lät naturligt än att det hördes vad man såg. Per Oskarsson hade ju stora svårigheter med det där. Jag träffade honom en gång och undrade varför han inte spelade teater med. Nej, jag har sådana problem med det där, att de alltid klagar på att jag inte hörs. Så.
Du kanske inte hördes vad jag sa, så då är jag också van vid att ha det uppmickad nu. Kunde du viska så du sista raden kunde höra vad du sa? Ja, men jag stod på en sån här amfiteater i Grekland så kunde man det, för de var byggda så att det gick bra. Gamla Stadsteatern, gamla så den som var vid Folkets hus, där var ju väldigt svårtalad. Den nya ska vara mycket bättre, jag tror att den är det också. Det är så, ibland så, vi har ju våra dåliga sidor, både du och jag. Kan vi få användning av det på scenen eller framför kameran? De dåliga sidorna, absolut. Om man till exempel har en dålig sida att man vill slå ihjäl folk, så är det jättebra om man ska spela mördare eller vad som helst. Sådant. Alla dåliga sidor, svartsjuka är ju väldigt bra om man ska spela hotell. Och girig, om man ska spela den girige till exempel. Ja visst, jo, det ska man dra fram allting som man har. Det är ju på sätt ett underbart tillfälle för en skådespelare för att avreagera sig. Skrika och ryta och sådär, det är härligt. Då kan man gå hem och vara snäll som ett lamm. Så är det som är negativt, negativt alltid? Ni förstår inte riktigt. Det som är negativt, det som man upplever som är negativt. Kan det vara något positivt? Ja, på scenen som det är för rolltolkning, när man gör en väldigt hemsk och person som är elak och vidrig och har vidriga åsikter, så är det ju bra att ta fram sådant. Ja. Men ja, jag vet inte vad jag ska svara på det. Det är en svår fråga. Det som är negativt är negativt, ja. Om det kan vara att det är positivt längre fram i erfarenheten och så. Jo, visst. Även det är många som klagar på att det är så mörkt och dystert och dystopier och alla pjäser. Så man blir deprimerad. Men så är det till exempel. Jag är ju sedan 32 år. Jag är ju en enmansföreställning av Annie Ara. Och det är många som tycker det är så hemskt och alla dör på slutet och sådär. Men det som är positivt är ju att vi inte kommit dit ännu. Det går fortfarande att rädda världen. Och det är väldigt mycket skönhet i Martinsons text. Som beskriver skönheten på jorden och med jorden. Ja, så du tar inte jobbet med dig hem då? Helt enkelt. Jo, det gör jag nog verkligen. Man ligger och funderar över nätterna. Och saker och ting. Man kan komma upp och vakna mitt i natten och komma på någonting som man ska göra. Göra om någon scen eller göra tvärtom. Eller ändra på en replik. Så, att det blir ett... så där håller man på hela tiden när man repeterar. Även när man har fortsatt att spela en pjäs länge, så kan man hitta på nya saker. Så slutligen en fråga. Hur ser du på dig själv? Jag tittar på mig i spegeln och tänker på att när jag var på Dramatens elevskola så fick man sitta, man hade då sminklektioner för Arne Lund som var chef för sminket. Då skulle man titta in i sitt 20-åriga ansikte, skulle man tänka sig hur det såg ut när man blev gammal. Man gjorde så här, så skulle man göra rynkor och sådär. Sen när jag ser på Marcel så tänker jag, ja det blev ungefär så. De här rynkorna där och där och kanske de där glömde man bort. Och ögonen har fallit ihop lite, det var svårare att få till. En av de första rollerna jag gjorde, det var den här gamla gubben i Tre systrar. Sara Pont heter han. Per-Axel Branner kom och sa till mig att nu ska vi hoppa in där. Men herregud, säger han, är ju 90 år den där. Ja, men det är jättebra om du gör den. Då var det länge framför i sminket med lös. Man hade näskitt på den tiden, så det var liksom en form av läsa. Och så var det frostbitet ansikte, så jag virade in så här. Ja, men nu kan jag snart göra Ferrapont utan att sminka mig alls. Ja. Ja, får jag tacka dig och artisterna.se tacka dig för att du ville ta dig tid för oss. Vi är mycket glada för det. Ja, tyvärr så glömde jag köpa en ros på stan. Jaså. Och ge dig som minne. Det är inte alla hjärtans dag idag, vet du. Nej, är det inte? Nej. Ja, tack så mycket. Tack så hemskt mycket.